Klockan är 1:30 på natten. Det här är Jokkmokk. Solen håller precis på att gå upp. Som ni ser, det är väldigt, väldigt vackert. Talvattisfestivalen är slut för i år. Det har varit en omtumlande upplevelse att vara på en festival så här långt norrut. Kommer jag göra om det? Förmodligen, absolut. Alla är jättevänliga och de har faktiskt fått hit några av Sveriges bästa artister. Bara en sån sak som att Henrik Berggren spelade igår är lite svårt att smälta faktiskt. Väldigt, väldigt bra och väldigt, väldigt konstigt. Jättebra konsert var det. Men även en massa andra bra har det ju varit här. Jag säger hej då från Jokkmokk, eller säger hej då till Jokkmokk den här natten när solen precis håller på att gå upp. Sist ut förresten var Markus Krunegård och vi ska ta och lyssna lite på hur det lät, hans sista låt, en av hans finaste låtar, eller kanske den finaste han har skrivit. Vi tittar lite på soluppgången här igen innan vi lyssnar på Markus Krunegård. Självfallet är jag och du är ängeln jag för från idag. Självfallet är jag och du är ängeln av mig varje dag.